och välkomna till det allra sista avsnittet av Reps and Cues. Och vet ni vad jag ska göra idag? Ni kanske kunde gissa. Jag ska dansa ballett. Men jag ska inte göra det ensam. Dagens gäst är idolvinnaren Tusse! Welcome! Hur mår du? Jag mår bra, tack. Kolla. Det där var ju jättesnyggt. Var det där? Det var mitt karate. Hur är läget? Ja, det är bra. Ja? Lite trött. Ja? Är du? Jag förstår. Ja. Är du taggad inför idag? Jag är skittaggad inför vi idag. Vi ska dansa ballett. Och vi ska få hjälp. Mia, vår danspedagog! Tack snälla för att vi får komma idag. Du ska lära oss att dansa ballett. Ja. Gud vad kul. Har du testat ballett förut? Nej. Nej? Har du? Inte jag heller. Bra, så du har ingen har fuskat liksom. Nej. Så du har jag har ett program. Ja. Och målet är att ni ska lära en piruett och få testa det mot varandra. Så får vi se vem som blir bäst. Okej. Vem som klarar att stå på en ett utmaning. Ben och snurra ett varv. Klockrent. Ja. Det gillar vi. Ja. Mia, kan inte du berätta lite om dig själv? Och din historia med balletten? Ja, jag har ju då dansat ballett sedan jag var 3 år gammal. Är det sant? Jag hade en dröm och jag visste allt vad jag ville. Ja. Och sen så har jag varit ballerina då på några olika operahus. Jag började med Stockholmsoperan, men sen har jag även varit på Wienoperan, Zürichoperan, Düsseldorfoperan. Och så har jag tävlat mycket i ballett. Och idag då leder jag ungdomar att bli yrkesdansare. Jag är konstnärlig ledare för vår yrkesutbildning som heter Alhanco Academy of Ballet. Jag vill gärna ha en inbjudan nästa gång och titta. Ja. Det vill jag inte se. Vara med. Inte vara med. Jo, men också, jag vill också vara med. Du kanske kan lära mig. Mm. Absolut. Alla möjligheter finns. Tror ni att jag hade kunnat dansa professionell ballett? Det hade varit något. Det får vi se efter dagens avsnitt. Den av oss som vinner får vara med i nästa hoppföreställning. Precis. Vi sätter igång. Vi sätter igång. Är du redo? Jag är redo. Du är då redo. Då kör vi. Jag är jätteredo. Vi kör. Den här måste du prova. Absolut, absolut. Alltså, nu får jag välja en åt dig då. Ja. Den där svarta ser skitnice. Den? Vet du vad, det känns lite som att man är lite i en dröm. För man har alltid velat ha på sig såna här fina. Ja, och det finns liksom inte, man går inte in på H&M och köper. En sån här. Jag tror att min rumpa är för stor. Men du Tusse, jag vill fråga dig lite grann om dig och ditt liv och liksom allting. Jag tar av med den här. När var ditt första tv-framträdande? 2017 i Talang. Okej, det var inte i Idol alltså? Nej. Du har varit med i Talang? Ja, det är en rolig historia. Gud vad snygg du blev. Det ser nästan ut som att du inte gjort något annat. Nej, men så har jag åkt ut mot en hund, vilket var lite så här speciellt. Okej, mot en hund. Mot en hund. Och vad gjorde den hunden? Den gjorde volter, fattar du? Liksom det var, den var skitduktig, så det är inte det. Utan det var så här, själva hela grejen, bara ja, att förlora mot en hund. Att sen åka hem och liksom berätta för alla. Hur gick det? Jo, men jag förlorade mot en hund. Ja. Ja, vad gjorde den? Den voltade. Den voltade, och det kunde inte jag göra. Jag stod bara och sjöng liksom. Och den var jättefin på dig. Tack. Gud, det ser nästan ut att vi ska på ballettbal. Men du var ju med i Idol. Ja. Och du vann. Ja. Hela skiten bara. Helt sjukt. Du förlorar mot en hund och sen liksom revansch. Revansch. Du vinner hela Idol. Ja. Vet du, jag var där. Du var där? Ja. På plats. Jag tror inte du kommer ihåg vad jag sa till dig på efterfesten, men det kan vi ta en annan gång. Jag kommer ihåg allting. Kommer du ihåg vad jag sa? Det gör jag inte. Du gör inte? Nej. Det var ju så kul. Jag hejade på dig. Och jag kan säga att det var väldigt magiskt att få se dig vinna. Det måste ha känts helt fantastiskt. Det var helt sjukt. Man bara stod där och bara, hur känns det nu efter? Jo, men nu känns det ju lite så här, jaha, hände och det? Nu då? Och nu då? Nej då, men jag går ju från skolan så det kanske är därför. När jag slutar skolan blir det nog enklare. Förstår. Kommer du ihåg vad jag sa till dig efter, på efterfesten? Nej. Jag hade ju konsumerat lite alkohol då. Såklart, jag var 17 då. Du var 17, inte du. Ja. Jag var ju över 17. Jag kom till dig och jag bara, tja! Alltså nej, jag har aldrig skämt så mycket i mitt liv. Och då säger jag så här, du bara, för det var jättemånga som kom fram till just dig och du hade samlat mod, jag skulle prata med dig. Kommer jag fram och bara, min pojkvän också varit med i Idol. Nu kom det tillbaka, nu allting kom tillbaka. Och du bara, jaha. Jag minns det.
Du har rest långt idag för att komma hit. Jo, men exakt. Andra från Dalarna. Dalarna? Du bor där? Ja. Gud, vad tacksam jag är. Vadå? Att du åkte hela vägen hit för mig. Ja, men absolut. Det är du. Att du ens vill träffa mig efter det här samtalet efter festen, det är helt sjukt. Ja, men du har en chans. Tack. Men du, har du fått i någonting att äta? Nej, gud nej, jag är så dålig på att äta frukost. Jalla har tre helt nya smaker som du får välja mellan. Okej. Okay. Innan vi sätter igång så är det bra med lite energi. Yes. Mango vanilj, persika, passionsfrukt eller blåbär och svarta vinbär? Mango vanilj. Nice. Nej, här skålar man inte. Skål. Jag kände att det blev en tävling direkt. Ja, absolut. Här kommer hur ska jag gå? Två tävlingsriktade. Det går inte. Hur ser det ut med träning och så i ditt liv? Hinner du med det nu efter Idol och så? Ja, alltså just nu blir det mycket i skolan. Ja. Det är så här, sista. Jag går ju andra året till gymnasiet. Okej. Okay. Sista veckorna nu innan betygen, då hinner man inte göra någonting än att plugga. Men hur var det när du var med Idol? Fick du pausa skolan då? Ja, jag fick göra det. Jag körde på distans först, ja. Men det gick ju inte. Man var ju så upptagen hela, ja, tiden. Så då. Men det var liksom okej för skolan? Ja, jo, men det är ju en musikskola också. Ah, okej, okay, men då tycker de, nej men gud, då har jag ju yoghurt på klänningen. Aj. Hur är det med kost och så då? Känner du att, alltså, att du får in det också? Eller hur ser din kost ut? Jo, men det ser bra ut. Ja. Det är liksom McDonalds och Max varannan. Precis som det ska vara. Precis som det ska vara. Jag tycker det är bra. Husmanskost liksom. Ja. Tallriksmodellen och få med allting. Tallriksmodellen. Ja. Oh my god, duktig du är. Jag vet. Vad är din favoritmaträtt? Någonting med pommes, allt med pommes. Är det så? Ja. Efterrätt. Glass. Du då? I got you. Aha. I got you. Har du glass menar du? Nej. Nej. Han önskar. Då kör vi. Jag tycker vi sätter igång. Ja. Nu lär vi oss ballett och gör en egen show nästa år. Ja. Jag får värma upp med en typisk ballettuppvärmning. Nice. Det är klassiska magövningar. Okay. Därför att de två viktigaste grupperna i balletträningen är muskelgrupperna. Och det är mage och sätet. Så vi kommer först jobba med magen, sen kommer vi också även jobba med sätet. Nice. Då kör vi! Jag känner att du har lite försprång här. Det här kan vi. Ja, det här du kan vi. Det. När gjorde du magövningar sist? Bra. 2012 kanske, precis innan Talander. Ja, men då kör vi. 7. Och upp och ner. Jag kan hålla på er. Hur går det för dig? Det går bra. Jag ska nog kunna äta en måltid samtidigt. Och så har jag klart. Jag känner att dricks yoghurt eller får pekt i. Och nästa ben. Det var det första. Ja, vi var inte klara där. Upp, två, tre, fyra och fem, sex. 7, 8, sätt ner, 2, 3, 4, rulla upp och rulla ner. Så man kommer upp, stanna, 3, 4, lyft benen, 5 och knäpper, 7, 8, sätt ner benen, 2, 3, 4 och rulla upp och rulla ner. Adidas dress och linne, halvstrumpa och palett. Det är nya modet, har du sett det? Och så bara, det är så här. Det är så här Danny Saucedo tränar. Om ni tänker att ni skruvar allting, både armar och ben till och med. Ni kan lägga armarna här. Nu ska vi rotera ut benen. Så ni försöker använda de där rumpmusklerna som ni kände förut. Och drar in magen. Det var den andra musklerna som vi tränade. Perfekt! Det här är alltså första position. Första positionen i armarna är där, så ni tar upp dem. Vi ska förbereda nu, ta ut benet, hög ben ut, bra, och sätter ner. Nu har ni hittat andra position, då vill jag att vi bara sträcker armarna lite nedanför axlarna. Där ja, och så böjer ni armbågarna lite, så drar ni in magen fortfarande, och så skruvar ni händerna lite. Då har ni rätt så korrekt andra position, super. Och så måste man också vara... Lång i nacken, precis. Sträck upp huvudet. Precis, och sen lätta lite på. Då tar vi armarna upp. Snyggt, vilka snygga armar du har, Tussi. Det var jättebra, jag tror att Tussi leder just nu. Oh. Fingarna, ja. Och sätter vi ner foten. Och då har man en fots mellanrum. Bra, och rumpan fram, magen in, axlar ner. Fantastiskt.
Och så öppnar vi armarna. Snyggt! Och så kommer ni. Ja, jäklar! Armarna är i utgångsläget. Ja, och jag tycker att du kom lite närmare Antonija så du slipper slåss med mig. Bra, och tårna är ut och hälarna fram och axlarna är ner. Jag kommer räkna och ni får följa mig då. Så vi räknar 1, 2, händerna går till första position och lägger dem på stången. 3, 4, nu böjer vi knäna. Knäna ska ut över tårna. 1, 2, hela stången! Han bara... Ja, precis. Då är det den här grunden. Man får inte hålla för hårt i sången. Okej. Då kan man åka ut från lektionen så att man får bara toucha sången. Vilken... Ja. Vad säger de? Golar och jag golar. Ja, exakt. 1, 2. Rumpan går rakt ner. Hälarna måste vara kvar i golvet. Sträck upp 3, 4. Igen. 5, 6. Sträck upp 7, 8. Batmaton dys. Benrörelse som glider ut i sidan. Och så går vi upp till tredje position. Sträck knäna, tryck ner golvet, magen in, axlar ner. Öppna armarna. Axlar ner, tummarna in, magen in, axlar ner, lång nacke. Sträck ut, bra. Och kom ner. Ah, jag var så duktig där. Ja. Tyckte jag i alla fall. Du, jag tänkte vi ska prata lite mer om musiken. Jag är väldigt nyfiken faktiskt. Sjöng du mycket i skolan och så? Typ ja, på skolavslutningen liksom. Ja. Jag var den där dryga som alltid sjöng varje. Och så, varje. För 5:e året i rad! Husse på skolavslutningen! Exakt. Men vem är din liksom drömartist som du vill göra musik med om du fick välja? Har jag nämnt att min pojkvän sjunger också? Ja, du nämnde att hon var med i det där programmet. Vad heter det? Idol. Ja, just det. Bruno Mars hade man velat göra. Gud vad häftigt. Shit, han är... Hur kändes det efter du vann Idol? Alltså, levde du i den här bubblan? Eller jo, men liksom... jag, alltså, så här, du kom ju... hem dagen efter, du är jättebakis, jag hade precis skämt ut mig, du träffade Antonija. Du kommer hem och du, hur liksom landade du jag där? Var inte bakis, jag var 17. Du var ju 17. Nej, men det var ju så här, 3 månader och bo på hotell. Alltså, det har jag aldrig gjort förut. Och, så här, i Stockholm. 3 timmar hemifrån. Mm. Så det var ju helt så här, okej, nu är jag hemma igen. Och... Vad gör jag nu liksom? Ja, det, så det var lite som att vara bakis. Och det tog 2 månader att få bort, alltså så. Hela bubblan. Gud vad häftigt. Så efter 2 månader då var det så här, okej, nu är allt som vanligt igen. 2 månader är ganska länge ändå. Ja, ja, så det var liksom, man gick liksom runt och bara, vad hände precis? Men nu känns det lite som att det var 3 år sedan kanske. Ja. Kan inte du dra en trudelutt nu så att jag kan dansa ballett? Gör det. Okej, okay. Något att dansa ballett till. Waking in the rubble. Walking over glass, neighbors say we're trouble. Well, that time has passed. Peering from the mirror, you wouldn't know me at all. Förrätten. Perfekt. Ja. Okay. Och jag tycker att vi ska ha lite kläder, eller hur? Det tycker lite vi med. Inspiration. Nej, jag tror jag har för stor stjärt och lår. Honey,
Alltså jag, för det första så är jag jättetacksam för att vi fick vara här idag. Och det var mycket svårare än vad jag någonsin kunde tänka mig. Absolut. Men det var bra jobbat, för det är ingen quick fix. Nej. Det är inte. Alltså ni är riktiga kämpar som gör det här. Verkligen. Ja, nu ska ju koran vinna det här. Oh. Ja, just det. Men det är faktiskt väldigt svårt, för att ni är duktiga på olika områden, ska jag säga. Jag tycker att du verkligen fokuserar på tekniken. Jag ser att du har talang för det här med koordination. Och Tusse, du är otroligt skapande. Du koreograferar om mina övningar så de blir ännu bättre. Därför är det här ett svårt val. Men om jag då ska gå till den korrekta ballettboken så måste jag kora dig. Yay! Jag hade inte tillåtit något annat för jag kände att jag var så bra idag. Du var också jätteduktig. Jag tycker du är så fin i den här jackan. Hörrni, det här är det allra sista avsnittet för Reps and Cues. Jag vill tacka alla gäster som har varit med. Tack Tusse, tack Mia. Tack Base23 för att vi fick det möjligt att testa på ballett idag. Tusen tack till Arla som har gjort de här avsnitten möjliga för mig. Tack till er hörni, skål! Tusen tack till alla tittare som har sett på alla våra avsnitt. Ni är bäst. Puss och kram, hejdå!